Mycket välkomna till det här nyhetssläppet. Det är investmentbolaget Nosium som släpper nyheter. Och vad är väl bättre då än att låta Daniel Edin framföra de här för oss? Välkommen Daniel. Tack så mycket. Ja, det är väl bara att sätta igång. Kör din presentation. Ja, men då kör vi. Supertrevligt att vara här och väldigt roligt att se så många i rummet här. Redo för lite uppdateringar kring Nosium. Jag har ju investerat i aktier sedan jag var 18 år gammal och tycker fortfarande att det är väldigt givande att hänga på aktieforum. Och jag följer även väldigt många profiler på sociala medier. Och varje dag så lyckas jag se ett inlägg, något typ den här stilen. Det är någon som har ett supertips här. Han har den här aktien som kommer dubblas inom en månad. Det kommer bli nästa raket. Och jag måste ju säga ärligt, jag tycker det är väldigt kul att se de här. Och jag blir nyfiken på att läsa vidare. Men för oss som har investerat i aktier under längre tid har lärt oss att nyckeln är inte att hitta en aktie som kanske dubblas på en månad. Utan det är att försöka hitta bolag som man tror långsiktigt på. En av mina förebilder, Warren Buffett, har ett citat som jag alltid påminner mig om innan jag gör en investering. Han säger så här: "If you aren't willing to own a stock for 10 years, don't even think about owning it for 10 minutes." Och det är ett ganska bra filter att ha som investerare innan man gör en investering, just för att så här, kunna se, är det här ett bolag som jag verkligen tror på långsiktigt? Gör man det så kommer värderingen och aktiekursen förr eller senare att gå åt det hållet man önskar. För de som är nya till Nosium så vill jag ju berätta lite kort vad är det vi gör. Det kortaste svaret jag kan ge är vi är ett investmentbolag. Och vår röda tråd är att vi investerar i bolag inom tech, hälsa och hållbarhet. Men den absolut viktigaste faktorn för oss det är att investera i entreprenörer. Vi tror att den största skillnaden mellan ett riktigt framgångsrikt bolag och ett okej eller mindre bra bolag är människorna som det drivs utav. Utöver det så kan man dela in vårt bolag i egentligen två stycken affärsområden. Och det ena är aktiva och det andra är passiva investeringar. De aktiva investeringarna som vi gör är det vi gör under vår venture-builder-verksamhet. Alltså, när vi går in i ett bolag så arbetar vi både strategiskt och operativt med entreprenörerna och ledningen för att hjälpa det här bolaget att växa. Sen gör vi även det vi kallar passiva investeringar. Men jag skulle vilja säga att vi hittills inte har gjort en enda investering med bara kapital. Utan vi går även in på något sätt och hjälper till. Även om det i de passiva investeringarna är mer rådgivande och stöttande eller hjälpa till med kontaktnät eller affärer etc. Och det absolut enklaste, vad är det vi har för långsiktig målsättning? Jo, det är ju att köpa någonting väldigt, väldigt billigt och sälja det väldigt dyrt. Och det här ska jag berätta lite mer om hur jag är övertygad om att vi kommer lyckas med det här på lång sikt. Och utifrån min inledning så kan man tro att jag sitter och letar raketer här. Jag skulle vilja säga att det är motsatsen. Vi tror på långsiktigt värdeskapande. Att hitta bra entreprenörer och bra bolag som vi tror över tid kommer att ge en oerhört hög avkastning. Och en relevant fråga att ställa sig som investerare, det är ju hur får man så hög avkastning som möjligt? Och det finns såklart tusentals eller miljontals svar på den här frågan. I våran modell så handlar det väldigt mycket om att titta på det som inte syns i resultat- och balansräkningen. Vad jag menar är, självklart så gör vi en DD och vi tittar på det som finns i resultat- och balansräkningen. Men vi tror inte att det är där man hittar de här svaren som kommer att ge en oerhört hög avkastning över tid. Så låt mig få förtydliga lite vad jag menar med det. Det första är att vi försöker att identifiera de nyckeltalen i varje bolag som vi går in i som vi är övertygade om de här över tid pekar åt rätt håll så kommer det här bolaget att frodas och växa. Och jag som träffar entreprenörer var och varannan vecka inser att alla har inte så jättebra koll på vilka nyckeltal som är de viktigaste. Så det här är någonting som vi i vår venture builder-verksamhet försöker att hjälpa till att identifiera de här
och sen också hjälpa entreprenörerna och bolagen att sätta fokuset på just de här nyckeltalen. Och de varierar ju också över tid, så därför är det viktigt att hålla koll på att just det här året så kanske vi behöver att de här nyckeltalen pekar åt rätt håll. Nästa år så behöver vi fokusera mer på det här. Den andra delen är entreprenörers förmåga att leverera med rätt förutsättningar. Och jag skulle vilja säga att en gemensam nämnare bland de väldigt framgångsrika entreprenörerna som jag känner eller har träffat är att de har en hög självkännedom. Alltså de har en rätt så bra självinsikt i vilka är mina starka sidor och vilka är mina svagare sidor. Alltså vad är det jag är riktigt duktig på? Och vi tror, och jag har utifrån min erfarenhet sett, vilken skillnad det gör om man hjälper en entreprenör att kunna ägna så mycket av sin tid som möjligt åt det man är duktig på. Och istället se till att stötta upp med det som man är mindre bra på. Och det är en sån ytterligare sak som vi gör i vår venturebilderverksamhet. Att försöka att komplettera entreprenören med det som må vara en svagare eller mindre kompetenta sidor. Och avslutningsvis så att ha en attraktiv målbild tror jag är nyckeln både i ens personliga liv men också i företagandet. Jag har fått höra den här historien, jag kan inte svära på att den stämmer, men om ett flygplan lyfter från Arlanda och är på väg mot New York, om man ändrar riktning med en grad så landar man istället i Sydamerika. Och det är lite samma sak med företagande. Har man en klar bild av vart man vill och vad man vill vara om 10 år, då kan man faktiskt bara därefter räkna baklänges och se. För att komma dit, vad behöver vi om 5 år, 1 år och därefter nästa månad. Och det ger en väldigt bra bild av vad är det vi ska fokusera på just nu. Så det här är de tre delarna som vi ser utöver resultat- och balansräkningen. Som är oerhört viktiga för att bygga ett framgångsrikt företag. Jag tänkte ge ett exempel på en investering vi har gjort för att försöka förklara just den här skillnaden mellan att bara titta på resultat- och balansräkningen istället för att titta på vad är det vi kan skapa gemensamt framåt. Eftersom jag vet att vi har Michelle här i publiken så tänkte jag ta upp förvärvet av fastighetsföretaget Kenorocamp som vi gjorde i september förra året. Michelle är en oerhört driven och erfaren entreprenör med en fantastisk energi. Och har många järn i elden. Han drev det här fastighetsföretaget som under förra året gjorde förlust. Och det saknades en riktigt klar riktning i vad ska jag göra utav det här. Ett alternativ var att sälja. Det fanns några idéer på hur man kunde vidareutveckla det här. När vi kom i kontakt så satt vi och diskuterade och utvecklade en ny strategi för det här bolaget med Nosium som ny ägare. Så det slutade med att vi förvärvade det här bolaget för 7,5 miljoner kronor. Innan förvärvet så hade vi gjort en värdering på samtliga fastigheter. Och de landade på en värdering på 16,6 miljoner. Och belåningen låg på 3,5 miljoner kronor. Och det gör ju att vi redan där ägde fastigheter på skuldfri basis för 13,1 miljoner. Så att redan vid förvärvstidpunkten ansåg vi att vi hade gjort en bra affär. I den strategin som vi satte så har vi nu delat upp det här bolaget i 2 olika. Och det första är då Framgångsgården AB som är ett fastighetsföretag med inriktning på att förvärva och förvalta fastigheter lämpade för retreats och konferens. Så vi har nu under Q4 och även en bit här inne i Q1 renoverat 2 av de största fastigheterna. Så de här är nu redo för att handhålla retreats och konferenser under det här och kommande år. Och under den här perioden då har vi knutit avtal i det här bolaget som gör att redan från och med Q2 i år så kommer vi öka kassaflödet och omsättningen med mer än 100% jämfört med vad det var på månadsbasis förra året. Och det här gör att vi redan nu vet att det här kommer att vara både kassaflödespositivt och vinstdrivande. Så att redan här om några månader kan vi gå och göra en ny värdering och då har vi samma fastigheter, dock renoverade. Och utifrån det har vi mer än dubblat kassaflödet, vilket gör ju att jag har en förhoppning om att värderingen på fastigheterna förhoppningsvis går upp. Sen delade vi upp det i då det andra bolaget, Retreat Sverige, som är en bokningsplattform för retreats och helgretreats runt om i hela Sverige.
Och det här bolaget har vi då, dels kommer det kunna hjälpa till att ge ökade intäkter för Framgångsgården AB, men de har en helt egen strategi och baserat bara på de avtalen som det bolaget har knutit till sig hittills så har vi fått en värdering på 13 miljoner. Så att på 6 månader har vi förvärvat någonting som vi betalade 7,5 miljoner för, som idag har ett marknadsvärde på 26,1 miljoner. Och förhoppningsvis då redan om några månader så kan vi se den här värderingen öka ytterligare. Så att för att sammanfatta, det här är nyckeln. Vi tittar inte på resultat och balansräkningen, utan vi försöker istället se till entreprenören. Hur kan vi hjälpa till och se till att hitta en attraktiv framtid som ökar värdet på bolaget? I det här fallet bolaget. Och jag som jag sa tidigare, jag träffar mängder av entreprenörer varje vecka. Och jag blir faktiskt förvånad över hur få som i sin pitch förklarar eller berättar om den absolut viktigaste saken. Hur ska mitt bolag eller min affärsmodell tjäna pengar? Så jag tänkte förklara den för Nosium. Och för vår del är den relativt enkel. Vi har 3 stycken intäktsben. Det första är ju att vi alltid har möjlighet att sälja de aktierna som vi äger i vår aktieportfölj. Den andra är ju konsultarvoden. I och med att vi jobbar som en venture builder så är vi operativt och strategiskt involverade i de flesta av våra investeringar. Och det gör ju att vi också får ersättning i form av konsultarvoden för den tid och arbete vi lägger ner. Och den sista är ju aktieutdelningar. Allt eftersom våra bolag växer och de får ökade vinster, fattar de ett beslut om att göra en aktieutdelning så tillfaller ju det även oss. Här har vi en överblick över våran nuvarande aktieportfölj. Jag hade önskat att vi hade tid att gå igenom varje bolag för sig. Men som ni ser till höger så via vår hemsida finns det länkar till alla bolagens hemsidor där man kan djupdyka i vad det är de gör. Många av dem har också lite finansiell data och nyckeltal. Det som jag vill visa med den här är att vi nu har lyckats få en väldigt diversifierad aktieportfölj, vilket är en sån sak som jag har som ett väldigt långsiktigt mål. För desto mer diversifierad vår aktieportfölj är, desto lägre risk får vi över tid. Så att här kan vi se, vi har fastighetsföretag, vi har hudvårdsföretag, vi har mängder av techbolag, både inom medtech, inom blockkedjan och Fantasy E här som vi nyligen gick in som delägare i, som jobbar inom e-sport eller har utvecklat en plattform inom e-sport. Och totala marknadsvärdet på vår portfölj idag är 73,4 miljoner och det motsvarar ett värde om ungefär 1,97 kronor per aktie. Hur går det? Ja, det ska inte jag svara på. Det får styrelsen och aktieägarna tycka och tänka om. Däremot så är jag väldigt stolt över att våra siffror pekar åt rätt håll. Vi har ju varit förlustbringande fram till 2022 och då vände vi inte till en liten vinst utan lyckades uppnå 11,6 miljoner i vinst. Vilket är väldigt roligt i kombination med att vår aktieportfölj har ökat väldigt kraftigt i värde trots alla utmaningar i omvärlden som vi har sett under förra året. Och här ser vi några grafer över nyckeltal de senaste 3 åren. Och 3 av de här tycker jag pekar åt helt rätt håll. Men det är en av de här som inte egentligen är ett nyckeltal men som jag ändå vill symbolisera som har förbryllat mig. Och det leder mig lite in på det som jag vill nämna som jag anser är 2023s absolut största utmaning för oss på Nosium. Och det är att få en av de här graferna att följa med de andra. Och det handlar om för oss att dels öka omsättningen i aktien och den går lite hand i hand med att bli fler delägare. Så att jag har satt upp ett personligt mål som jag vill att alla ni aktieägare som är här men även ni som lyssnar följer upp mig på. Innan det här året är slut så ska vi ha 10 000 aktieägare som minst. Och för att ge er en bild av var vi står, vi har 1500 aktieägare idag. Men jag är rätt övertygad om att ser vi till att få en stor mängd aktieägare som följer oss och ser precis det som ni här inne ser och många av er som lyssnar, att vi har oerhört bra förutsättningar för att bli ett väldigt värdefullt bolag. Då tror jag att det kommer hända saker. Vi har många målsättningar från Nosiums sida. Jag och styrelsen har satt upp 3 ambitioner som vi ser att
om vi lyckas med de här långsiktigt så tror vi att det för varje år som går kommer göra att vi kan göra ännu fler lönsamma affärer. Den första är att vara en attraktiv ägare för entreprenörer. Jag är väldigt noga med när vi gör en investering att vi investerar i entreprenörens förmåga att lyckas. Att stötta den på resan och försöka göra allt vi kan för att den ska få förutsättningen att göra en fantastisk bolagsresa. Och det här är en sån sak som jag tror över tid kommer ge oss ännu fler och bättre affärer. I och med att rykten sprids. Och hittills så alla de som vi har investerat i, eller de bolagen som vi har investerat i och de entreprenörerna som driver dem, är väldigt nöjda med det arbetet vi har gjort. Alltså, de kan se att tack vare att Nosium kom in som delägare så inte bara tillför det kapital utan också tillför andra värden som gör att bolaget går bättre. Det andra är att bygga ett långsiktigt värdeskapande investmentbolag med långsiktiga delägare. Jag önskar att vår aktiekurs till exempel hade korrelerat exakt med marknadsvärdet på vår aktieportfölj eller exakt med alla de bra affärerna vi gör. Men så är det ju inte tyvärr. Så att för oss handlar det lite om att fortsätta att göra riktigt bra affärer. Fortsätta att öka marknadsvärdet på vår aktiekurs. Så är jag övertygad om att det kommer att ge en lönsam resa för alla våra delägare. Och avslutningsvis så har jag sen starten sagt att det är två löften som jag vill ge till alla aktieägare. Och att det är de här två som jag vill jobba för långsiktigt. Det är att en investering i Nosium ska vara lönsam men också rolig. Och notera här att jag fetmarkerat lönsamt. Självklart är det prio nummer ett. Men jag tycker också att det är viktigt att vi har roligt på resans gång. En satsning som vi kommer att gå ut med här i närtid är lanseringen av ett investerarnätverk som heter Nosium Network. Kravet för att bli medlem i det här investerarnätverket är att man äger aktier i Nosium. Det kommer att vara gratis att vara medlem och vi kommer inom de kommande veckorna att gå ut med ett schema för året hur vi kommer att jobba tillsammans med våra delägare och det här nätverket. Vi kommer att bjuda in till stora nätverksträffar där vi kommer att få träffa kända entreprenörer som berättar om sina bolagsresor. Vi kommer att bjuda in portföljbolagens vd:ar för att ge en uppdatering om vad som sker där. Vi kommer att få möjlighet att tillsammans nätverka, diskutera affärer. Huvudsyftet skulle jag vilja säga är att vi alla ska jobba för att bli ännu bättre investerare och tillsammans hjälpas åt att hitta ännu fler affärsmöjligheter utöver de investeringarna som vi har med Nosium. Och den andra delen då är att vi nu kommer att frekvent öka våran kommunikation både med aktiemarknaden men också med er som delägare. Det här börjar vi med redan imorgon den 23 februari och har satt en plan för året som jag hoppas kommer väcka mycket intresse för vårt bolag och göra så att jag får leva upp eller att jag lyckas uppnå det målet som jag satte med minst 10 000 aktieägare innan det här året är slut. Och lönsamt. Vi gör ju investeringar. Den stora skillnaden då om jag tittar på min privata aktieportfölj är ju att jag gör en analys av ett bolag och så gör jag en bedömning om jag tror på det här bolaget långsiktigt eller inte. Och sen så fattar jag ett beslut att nu ska jag investera. Därutefter är egentligen mitt arbete gjort. Jag följer såklart nyhetsflödet, jag försöker att analysera löpande, men utöver det har jag ganska begränsad påverkan på hur det går för det här företaget. Det är den stora skillnaden med den aktieportföljen som Nosium har. Det är att vi är ju operativt och strategiskt involverade i alla bolag. Så att alltså har vi möjlighet att påverka hur den här investeringen utvecklas över tid. Den andra faktorn är att jag nu vågar påstå att vi har en bevisad investeringsmodell. Om jag sammanfattar den som vi tittar inte bara på resultat och balansräkningen utan tittar på de här andra delarna. Hittills har alla investeringar som vi gjort fallit väl ut i den bemärkelsen att vi har kunnat se från att vi gick in i bolaget så har marknadsvärdet ökat. Och fokuset är ju såklart att göra ännu fler såna här affärer. Och den sista gick jag in på lite tidigare, det är ju diversifiering. Att vi ser till att över tid utöka vår aktieportfölj så att vi har en riskspridning över olika marknader, olika branscher. Så att vi inte blir alltför beroende av några få innehav.
Avslutningsvis så tänkte jag ta tre stycken målsättningar som Nosium har för det här året. Och nu låter det som att det är bara tre saker vi jobbar mot. Vi har väldigt många målsättningar och jag kan lova er också att alla våra portföljbolag individuellt jobbar mot sina målsättningar. Men jag har valt ut tillsammans med styrelsen tre stycken som vi ser fram emot att följa upp under det här året. Idag så är ju hela vår aktieportfölj onoterad. Och jag tycker att det kommer bli betydligt mer spännande så fort vi får in lite noterade bolag i den här. Eftersom vi då får en likvid tillgång, men vi får också ett direkt klart marknadsvärde som vi kan följa varje dag i de innehaven. Så den första målsättningen är att minst två av våra portföljbolag det här året kommer att vara noterade. Den andra målsättningen som jag också tycker är viktig, det är att Nosium ska uppnå operativ lönsamhet senast under Q3 det här året. Och som vi såg så vi uppnådde en vinst på 11,6 miljoner förra året, men i princip hela den här kommer utav försäljning utav aktier. Så fort vi är operativt lönsamma, det vill säga att varje månad så fakturerar vi för mer än våran kostnadsmassa. Då tar vi bort den här risken som de flesta investmentbolagen har med en overheadkostnad. Så min förhoppning är att när vi har uppnått det, att det kommer att göra en väldigt stor skillnad i hur man värderar vår portfölj. Om man tittar på just det här med så här substansrabatt eller istället att man kan uppnå en premie. Och den sista, en aktieportfölj värd minst 100 miljoner kronor. Den här har jag haft en intressant dialog i styrelsen. Jag har haft en tro på en betydligt högre summa än så innan det här året är slut. Vi har valt att lägga oss på en nivå där utifrån de planerna som våra portföljbolag har så känner vi oss väldigt komfortabla med att vi kommer att ha en gemensam aktieportfölj här som är värd över 100 miljoner innan det här året är slut. Stort tack till er som har tittat och jättestort tack till alla er som sitter här för att ni lyssnade.